en händelserik idrott för dig som gillar tuffa tag och många mål. Vi pratar om text, handboll, träning i hallen. Kom igen allihopa, nu kör vi! Parahandboll är för dig som har en rörelsenedsättning. Kom igen grabbar! Eller en intellektuell funktionsnedsättning. Det finns både rullstolshandboll och gående handboll. Och så kör vi nu då blåa. Tryck på då. Jocke släpar ju. Text, regler. Handboll är en lagsport som går ut på att göra fler mål än motståndarlaget. Full fart mot motståndarmålet. En bra passning. Man får bara ta 3 steg med bollen. Sen måste spelarna studsa, passa en lagkamrat eller skjuta. Skottträning mot ett mål. Bollen otagbar för målvakten. Kom igen nu killar. Parahandboll är en sport med högt tempo. Där du får kämpa tillsammans med ditt lag för att vinna. Laget med varsin boll klistrad i handen då de hoppar upp. En film från Parami av Parasport Sverige.